God kvöld og velkommen til en sending til Fodvarpnån. Nå røyner vi til deg nøyt. Distner Korsian Littner, og nå får vi da prøve at lykke som vite hvordan dette fungerer vi at vi gjør at Distner, om man skal si, Arne der i Kølner, om man kan si det så. Og, men først, for gang, vi røyner ikke alt dette så lenge. Vi har haft troblager vi, da vi skulle opplåte at jeg vil si at vi da var gjør sånn en sending, og så skal han ut av nettet, så visste han seg at det teker ekstremt lenge tog, så vi får projerne et lydsynt styttre. Og så gjør jeg også, det er for å genge vi opplådningene til åkene. Annars kommer en sending etter høstdagen, og ta en sending hver måned langer, da får jeg vite, så fyller jeg til at ganske vittgjøre malskytter, og annars, kan man si, hagtølene som annars var å gjøre. En sender langer sending, pluss at det kommer forskjellig annet vi som kan være och har varit medlanda ett här där vi pratar om vantamål och liknande att få en liten stutta frågring goa vi illustrationen hur ser det här längs hemma men så färd igång och först vill jag tacka timon här som stola eller som videofotvarpen bruka som kälter till det här fotvarpen från Öllaström past en stor past är härifrån kälterna som det här var vid det här var dyster.fo FSF, bolt.fo og ferrosokker. Men så er det sånn til SNT at vi sjølvande hittja et som av disse. Vi kunne sjålvande ikke noe atler, det er sjølt, men nekka kunne vi noe. Men lett dere løype du da, og lett dere hittja et hvordan urslitende lia er seg hette vikskiftet. Vurdjunker, Ebi Streimor, 82, KUI, B630, 80, AB, 07 Vester, Malvarsla, 33, B8-trykskala 2-2 og HB-NSOI 5-1. Det er så urslitende som våre, og selv om det første som lykkes som slærer en nakken, er det at Ebbe Streimer megner at vinne av utoverdelen imot Vujinj. Det var ikke next møte som kom, men vi hadde det oppe og ventet i sørste potvarspen, en den här sjövan om David och Goliath. Och till ett nästa sjö akvarium ska man köra like omfärre. Men nu finner vi så i kursen så är det ett urslit som kanske har varit det här urslit folk för att prata mest om där kommande DNR och i kaffestånden runt omkring. Men låt oss få börja det. Som du sa sist så har jag lika som sett spelaren och att det står in i här där skåra och från. Nu har jag så provat en lutsen att analys last. Där vi klippte myntnar från Televartnån och mynten som suttar nu. Det är Johans Bjartalus som är i färvig att köra det ena som aldrig i distan och i mot det på 36. Det är kallt ju i Klaxvik. Og hetta lengskot og vi minnast vel eisen til hagtølene som er lei fyrir dukken hinda ein, det var til at det var bare det ene målet skotet utanfor 6 metrin. Men i hesten omfæren hon, og det ventet at det til høst ein, ta flere mål og onkers mål, og ja, rattelig lengt utifra. Men hetta så, måske man sier, støvan her, Johannes Bjerstalui, skåret sier målet. Og annars da, så hittja, sendte nye rett til her, nå bare tidsje nøker ting vi. KUI heier de 5 røynter av mal her til venstre. Røynter fra vi mal noen 8, Hotnasbørsk, Tjei. Og målstøvlig i Jebbe 36, røynter av mal 0, røynter fra vi mal noen 0, Hotnasbørsk 2. Til å si at her, at KUI har spalt tverdister, og målstøvlig i nødt til KUI, skala opp 36, har vi ikke haft en av de eneste rundt, altså 140 minutter, utan at nækere hever vært, skal vi kjenne nær vi at skåre imot KUI. Kåren var soliter, utan at, skal vi kjenne ivespille ut i Østnod, men på 6-rand høyde det allmyndelige løyte å komme vi i alle spørsmål. For at eisen tølene kanskje kunne prekve her. Jeg vant av mer enn tatt av det, så det ble da eisen imot til Østlide, men ja, kajan är nära vid 2-0 än B6-an till Jauna. Så att det tar vi den uppe på en sida till KUI. Och vi färdar väl att komma fler hagtullen ta höstdagarna. Sinter mer nagrarna i snö.
Og så var det en annen artister som skulle være spalt i frutja kveld i Göte med en landsnegger og til Lik vi kviller, og han ble så flottet til leierkveldet, og ja, her finner vi så et serie i raskende urslit, og som vi sitter her, her er altså Trymann som kom, når vi begynner oppi og i venstre hattene, så det Roy Olsen som legger EBC med 8, og til meg har vi 8-tallet, og så sitter det ganske sin tro på det, så sitter jeg en telefon, men ikke at det en telt, så sitter det vel, hattene spørs ur høyre, vi spiller Danielsen legger en 4, 3 opplegg, så han spiller Danielsen, og i 2-distånd, gjør til, ja, så finns det här till. Och vi sitter Roy är här och han skårar. Ett mål. Till ett inlägg från Olaf. Olaf bara sin ur högre. Han hade mynten ur vänsterskaft. Men inlägget kommer högre. Och Lava hettar han in vid närmaste stölpa till ett utgörande mål. Och så sitter vi kanske, hvis vi får långa ner här, att med han i botten här är Jakob Homland. Och han skjuter från som ikke har sin avstand, og hva er det? 16, 60 meter, 80 meter ganske. Og bolten for inn dikstvis stansjene til Sirsmalen. Så hadde de enn et lengskostmål. Og henne bare malen i hessen disse nå. Teiko, eller teivere skåret i begge 5 meter. Det minnes som i sørst, imot til det som jeg setter opp ta, at aller flest malene vil skåret i omkring her som 5 meter nere, Løydesynter Udom. Så kanske bästa mål i hisnar omförn här, men jag vi kan ge Shahin mål nu tror jag att Emma kött att Disney kallade som jag lyckas lägga ut för jag vet om kunde få att ut en hamplar då så sådär om folk är AHA och så kunde vi kanske bättre om det som vi nu än för göra, men så han det till är det större och här är så väl inne i Jons Hansen in .fo. Det bara vi överskrifterna, jag har kört att finns allt vi. Har vi nått topplate, har vi nått 5-8 moder NSU i Gundadal i Sudjajstandesten. Och det här är greit om man har först 20 minuter, nögelunda ja. Men månen blir öliga stora. Och för att ni till vinstra gör den här. Röntra mal, har vi. Fyrstan, röntra från Vimal. Tjej, Hottnadsbörsk, Tutsche. Och till NSU, röntra mal, Eina. Röntra från Vimal, någon Eina. Og 4 hotnadsbarsk. Og det kan vel godt fortelle en av søvig om at det vil være øyla stormoner og banlin, men som sagt, en annen fyr. Høstein, mer nagreina og vidt. Tekker som man om samståndet som vidt fortelle hva hendte vi gjør. Og så det Jesper van Heiden av mynden her, at det fra in.fo. Han ble jo ganske den store spilleren for Nulltje Vester. Han skorret 2 mål. Skårer ett i första omfärden mot Vujinje. Och jag kör fylsigt Jesper von Heiden var ju och prunade Arjamäver om man kan säga det så. Nu börjar han så köra i Kodlafjöre och spelar vi nu till väster. Och hej en Lutland Tours svip i Klagsvik i fjör. Men nu är han så färden till nu till väster och ser ut till att truvas. Och detta blir ju öjla målriktister till att ofta nu huxar man att Bottli möta så. Och resta jag tippar jag, och det ska jag säga, det är jävligt. Då huxar jag 0-0-8-8. Men, true, så det har funnits gott underhållt ute i Argentina. Och här är så att det är om man till det här heimallet först. Abbe röntrar mal tjej, röntrar från vi mal någon 1. Och hotnadsbarsk 4. Vulsje väster, röntrar mal 8, röntrar från vi mal någon 3 och hotnadsbarsk 6. Så hvis man tänker sig här som tölen så är Nulltje Vester sin framför det. Men tills man angår att man lättar slumpa av, det är inte mångten av skåten som räknar för att man synar. Det är mer gusskan kvalitet och stor var chans. Man kan gott att få en liv som över 15 avslutningar och ett liv som över 4 avslutningar. Men ett liv i 4 avslutningar har där stora malmöjlagar och vinner det. Så man kan inte lätta sig blinta av hacktölen i över. Men, vad gör det? Så sista distan han blir så klart 4 där. Jaunlager av Tofton. 2-2 och så jag överskriften här. Össebo från flyer shifting och han annars en roll i Malmö så var han very nag over till att där förra ju i 2 för 1-0 och 2-1.
Og så kan man lese greinene at skalamenn lyga vi affær av sted vi ødlund. Sjån, det skjeddes det, men det kan ikke trakke til noen. Bjotte, du ikke visst hjemme til venstre. Røndre mal, trutjar, fram vi, tver og trui hodnasbørsk. Skala, seks røndre mal, trutjar røndre fram vi mal noen og fem hodnasbørsk. Så det kan være nøglende jobb, men minnesindrom disse arter utlige kan etter hagtullene døma. Kanske hur är det sånt romarna men som sagt inte man kan inte lätta slumpa så ska man köra smalen tullen att det ska man vara värd vid. Så det kommer det just där tack att det har kört vi för att vi där ta hösta igen alltså ändå så upp sex det kallar det grann upp där och ja ändå så är det i rinkelskör och manglar näck folk alltså av timer som normalt blir inne. Vi åt det tror jag fylls lite är kanske sin skuffa att när det där. Men skulle uppbatter på att han tillsyn hästen. Och han dessen är så agent, jag vet inte om det lägger där. Dessen är lite attra synder för skottene, kan vi säga. Dessen två, Vujinger och Heimavödle moder Abbe. Där har varit dumma sig näka såg i valtet här nu moder Uppsträme. Kan inte ufra ta ruxa. Och nu får han där så en uppflyttare av Vujan som ja, här går det helt inte ordentligt att känna än. Vid att kostar er och kvart och kostar. Så detta var väldigt spännande att se. Och så är det för att vi åter när skala här åter när sån här dist när tar vi huxa så här ner hållne skala är finns just det utvärdle mot det Bjottedrush nu var hemma vad mot Nilsche Wester och som tar föla och minst till att skala där var ju mättet lavera den tryggaste nyflyttarna nu då finns just det och till Eva hemma vad det sälja skala skall hålla stin hem så ändå får där Nilsche Wester sätta linan som där jag har en god möjlig motor. Så vi får en allmäntliga spännande dist här. Så kommer det grann upp till att det i havnene, Habi och B6-redven. Habi har suttit ut till att det här har funnit stäven och glunta. Här kan ska B6-redven. Gossos är det mot kajdisten som suttit att land. Inte ordentliga är det här som det skulle vara. Och ta under med lutsyndet, det är inte manningar syna till B6-redven. Det är gott folk. Det är gott folk, 100% säkert. Men trubbelet av sex är sånt han att skiftningarna är rymliga, stora. Det tar ganska några distor är en där ordet finner det också hur det hela ska hänga samman. Men spelar det inte bättre än nu i Klaxvik så får det trubbelagar i sin kommande vikskift. Sista distor, Ebbe Streimer, KOI. Kvarvis har förhållit steg att häll och Lini har inte haft en av de enaste malerna. En kvarts från V-malen och ädla A-malen. Och så är spårningen om Ebbe vi finns det som kan registrera det. Ebbe Streimer kommer en fantastisk god underslut ur Göte. Och äckliga kärst Ebbe Streimer som värder. Det ska lycka helt se i isen. Ja? Så att i tydliga åsen så är det underslut helt fantastiskt gott. Och jag syns att det är lokalt släppa fram med att åta här avgör att här skorar målen för Ebbström. Som sagt, vi vidger dessnar att hösten av tippa. Och jag kan lycka fortälla dig att Fadvarp är här 4 av 5 dessen rätt. Där vi tippar i sist. Och en av dessen som får, det var hans när dessen David mot Goliath i Göte. Han rejk. Det sa jag inte komma. Det är möjligt att säga. Ja. Att det så kommer han dessen här. Och så här, jag gör det i hacktullen här. Och nu får jag inte just öll än. Men jag kan lycka till att göra det här. Det som är hänt i hästen omfärden. Till det att 20 mal är kommande. Som det såg jag tal ner. Och till 4 mal. Sist hade vi 40 mal. Och nästan 5 mal. Så finns det lite. Men det som helt är stick chocken till det är så goda korsen att det är 60 god kost och i hesson omfärd och vi bojar fram oss efter reja så vet det var det vad ska hända jag toft mot den dans så väl. Och till det här så jag har tvätt över så halta till nu hitta vi finns ordet jag vet att jag mal var i just någon mot det ett mittlen och habben så i det vet jag. Och så heter det så 13 mal kvitt urgent tävnar vi pratar om sist och därför att prata om höstdagen tar jag finns ju plotta malen in att lassan kvar dag är kommen. Så hattar vi det lycka som legend.
Ja, jeg halte vi sier at det er sendt ikke stort, og jeg synes det hektet simpelt enn tog at trobladjen har vært å få opplåttet det, og nytta løyde ikke åkne bruker som sørst, vi gjør denne sendt ikke sørst og sondag, men hun tok trutja tøymer å opplåte, og til å si at klant 12 kanskje om nattene, ta la han ut, men ta gjør noe mening mer. Ja. Så vi prøver på hendene maten, og så finner vi om vi kunne finne en annen fina mat til angstvikene for å opplåte det kjøttere, eller Anke Hjaltborg sikkert vi har finnet det, og hvordan, ja, hvordan vi kommer smittligere i kjøkkenet der. Jeg halte av i myndene her, av ætlån felene som har vært, eller vi var ned i myndene hjem, så sier vi god natt, takk for kveld, og høstdagen, da vi atter vi en langere sending, og mer enn dag regner, lier sending, så takk for det.